det direkt ifrån tävlingsledningen. Är det klart för start? Bengt Westman, ruggigt bra med på ljuset. Går ner mot första böjledning. Före Annika G. Forsberg, Roland Johannesson och Hans Thormund. Johannesson sin vana trogen, direkt in i alternativspåret. Och med sig Hans Thormund in där. Sandra Hedberg upp på tredje plats då. I ledning Bengt Westman, före Annika G. Forsberg. Johannesson hade liksom problem med att inte ha grepp, tror jag, Svejna. Ja, det verkar inte alls vara efter starten och allting. Ser i ledningen Bengt Westman för Annika G. Forsberg, Sandra Hedberg, Roland Johannesson. Men nu ser du Johannesson rycker ifrån tornen upp för backen. Du kommer ut på grus när du drar det lite bättre. Ja, det är det som tar det tvärtom faktiskt, för det tog ingenting för han inte ska få spåret. Jag kommer då Bengt Westman, Annika G. Forsberg, Sandra Hedberg. Forsberg kommer och... Ja, det är Hedberg där som han kommer att kunna knipa Johannesson. Men de andra två är för långt fram. Ja, jag tror att det är runt ett däck från han då. Alltså, på formen. Ja, du är framman. Där har vi ett stort problem för Roland Johannesson. Vänster framhjul lever till sitt eget liv, precis som en styrare skulle vara nästan. Ja, nog kul bult nästan. Ja, någonting där är inte riktigt korrekt, för det fladdrar fram och tillbaka. Styrdel skulle jag gissa på. Ja. Han har problem med Johannesson. Johannesson som var näst bäst på bänkplockare. Han var bäst till och med sina 24. Bengt Westman däremot, han har ju bestämt sig för att han ska ha 7 här. Han hade 3, kom inte till start. 3, 2. Westman är in i alternativet före Sandra Hedberg. Och här kommer Annika G. Forsberg. Ska hon lura Westman? Inte riktigt, kvinnlig lista. Och så kommer hon på innen, Hon hittar en lucka på Bengt Westman. Och hon är uppe i ledningen, Annika G.son Forsberg. Då är Bengt Westman nere på den andra. Sandra Hedberg på tredje. Roland Johansson med jättetrubbel där med frammarnen. Ena stunden har han twin, nästa stunden har han jättetwout. Ska han rädda den här fjärde platsen och 3 poäng och få ihop 27. Där ska Thormund lura. Vi ser framtiden in i mål. Forsberg. På andra plats, där är det då Bengt Westman, 4 Sandra Hedberg.